Tjo och tjim, där var Joakim. Välkommen till min kanal. Då var det dags för stryktips, Kjellens resultat från omgång 17. Jag vet inte, det går en otursvib här för både mig och Rebecca. Jag vet inte, vi har inte fått in någon vinst. Om man kollar på igår, min rad, jag hade 7 rätt som mest. Och det är ju inte bra, man måste ha 10. Och så ska det ju vara att det är utdelning på 10 rätt. Och igår, hade jag haft 10 rätt så hade jag inte vunnit igår. 13 rätt gav typ bara 89 000. Okej, det är mycket pengar det med. Men ja, som sagt, jag hade 7 rätt som mest på hela och det slutar med 7 rätt. Tittar vi då på Rebecca, 2 rätt denna veckan också. Jävla otur hon har. Vad fan, man har pluppat ut grejerna man ska göra. Det är inte, ja. 2 rätt hade Rebecca. Men kollar man då hennes trend så hade hon 8 som mest. Och hon vinner på trenden då. Det är synd att det inte höll i sig. Men det är bara att kämpa på och hålla nya tummar. Vi får se, kanske vi ändrar lite i challenge. Vi ska fundera, men själva konceptet kommer få. Det var ett jävla plingande överallt där. Själva konceptet kommer att fortsätta och vi är inte upp. Alltså det är 2 kronor, vad fan är det varje vecka? Det är ingenting. Alltså detta är ju mer för en rolig grej. Det är inte så vi tävlar sånt att vi slår varandra blodiga och mobbar varandra. Utan det är en rolig grej. Och skulle det lyckas att få in 13 rätt på en enkel rad så är man ju riktigt grym. Jag vet, jag har haft 12 rätt någon gång och Rebecca har haft 11 rätt. Så... men det roliga är att innan vi börjar med detta stryktips-challenge så när vi spelar, det här är Rebecca alltid fler rätt än vad jag har. Så jag vet inte om hon har lite otur på att vi kör detta. Jag vet inte hur det funkar. Men vi biter ihop och vi kör på. Så vi ska inte ge ut för detta här. Nu sitter jag bara och kollar här planeringen till nästa vecka. På att snacka om fotboll. Morgondagens ämne kommer att handla om hur folk beter sig. Och det har ju varit mycket snack nu om Göteborg-Malmö. Den matchen där en person kastade ett sånt knallskott eller knallbang eller vad det heter. Så jag kommer att snacka lite om det då. Hur folk beter sig. I olika situationer och ja. Så, men det var morgondagens ämne. Som sagt, det är bara att bita ihop till nästa gång. På torsdag kommer det ett nytt stryktips-system och då får vi se om vi klarar det bättre. Idag spelar Malmö mot Häcken och Malmö mitt favoritlag, så vi får hålla tummarna för dem. Ha nu en skön söndag och jag hoppas ni inte brände er igår när det var första maj. Eller första maj var det inte, för det var Valborg. Jag är helt snurrig. Jag vill fan dricka mer kaffe så att jag vaknar till dig. Men ha det nu gott. Fortsätt följ min kanal och där blir fler tokigheter. Jag vet inte om ni, nu när jag kallar mig tokkuken, ni kanske vill att det ska hända riktiga grejer. Och vem vet, det kommer kanske framöver. Men ha det nu gött, så säger vi så. Hej!